Det är drygt en vecka kvar tills Paralympics i Rio de Janeiro drar igång. Det här är olympiska spelen för idrottare med funktionsvariation. Och den svenska truppen har börjat ta sig till Rio, men vi har lyckats haffa två av medaljhoppen innan allting sätter igång. Vi säger god morgon och varmt välkomna till Carl Forsman som är bröstsimmare och Stefan Jansson som är rullstolsrugbyspelare. Ja, god morgon, världens längsta ord. Ja, det blev det. Det var roligt att ni kom hit. Jag är superglad att ni tog er tid att göra det här mitt i förberedelserna för ett Paralympics. Carl är rookie vad gäller Paralympics och Stefan har lite rutin sedan London. Ja, jag har varit med på ett Paralympics. Vad känner du Carl innan du beger dig? Jag försöker att inte bygga upp det så mycket som möjligt, för det bygger ju trots allt på att prestera maximalt. Och då försöker jag se det som en helt vanlig tävling och kanske ta in lite av stämningen och allting runt omkring efteråt. Utan fokusera först och främst på min prestation som är 100 meter bröst, som är min specialdistans. Och sen efter det kan jag ta in lite mer av hur det är att vara med i Paralympics och allting runt omkring. Mm. Vad åker du dit med för ambitioner? Mitt mål är självklart att prestera maximalt, och om jag presterar maximalt så ska det kunna räcka till guld. Så att, det är det som är målet. Bra, tycker jag. Bra målsättning. Ser du också en guldmedalj framför dig? Ja, vi satsar väl på i alla fall försöka vinna varje match och sen kanske någon medalj. Vi får se vilken valör i så fall. Men det finns inget europeiskt lag vad vet, som har tagit en medalj i Paralympics tidigare. Så att, försök att inte känna pressen. Men du, jag tänkte på, du har ju varit med förut i London. Ja, precis. Alltså, vad minns du från det tillfället? Jag minns att vi inte tog någon medalj och det var tanken. Så att, jag tänker att jag försöker blicka framåt nu. Så att, okay. Men om du tänker bort medaljen och så tänker du liksom själva upplevelsen av att få vara med på ett Paralympics. Hur var det? Ja, det tycker jag är absolut fränast med Paralympics. Det är att det är en så stor tävling och det är professionellt. Alltså, det är en sån grym skillnad mot att tävla hemma i Sverige. Alltså, ja, men jämför med vardagen. Alltså. Ja, men vi är fyra klubblag i Sverige. Om man försöker skrapa ihop de som har lust att sitta i sekretariatet, och de gör ett jättebra jobb, de som är med och så. Men det är skillnad mot att ha 10 på läktaren, eller 10 000 som det var i Paralympics. Det är lite fränare. Oh, det måste vara en sån häftig upplevelse. Vad gör du med dig när det är en sån skillnad? Alltså man är lite nervös alltså när man glider in på banan och så, men man blir också sjukt peppad. Och, så att, ja, man taggar igång ordentligt. Alltså, sen är det som, tycker jag, vilken match som helst. Men man ger hjärnet där inne. När det väl sätter igång så är det som vilken match som helst. Ja, men då tänker man inte på hur mycket det vid sidan av. Men hur förbereder... Du pratar ju ganska mycket om att liksom försöka behålla fokuset, lät det som. Hur förbereder man sig för ett Paralympics? Det kan jag inte svara på, för jag har inte genomfört det än, men jag försöker använda mig av de erfarenheter jag har. Och mina erfarenheter säger mig att jag har liksom det fysiska, och det fysiska är lätt att träna upp. Det handlar bara om att stimulera kroppen till att få en viss effekt. Och sen det mentala kan man alltid träna upp, det kan alltid bli bättre. Men fysiken kommer man ju alltid nå en viss gräns, men det mentala finns det ingen riktig gräns på. Ska man prestera maximalt så måste man kunna få ut det mentala också, så att man huvudet är med, så att man får ut det kroppen vill. Du har ju medaljer tidigare på stora mästerskap, men är debutant i Paralympics. Hur tycker du att du är på att fixa det mentala hittills? Jag tycker att jag har inte varit så jättebra på det tidigare. Därför jag fokuserar på det mycket nu. Det är inte så bra för mig att ha så mycket adrenalin och sådär, utan det gäller att bara slappna av och ta i och göra det jag ska, precis som på en helt vanlig tävling. Jag ska simma 100 meter och jag ska göra det så snabbt som möjligt och bryta ner och göra det enkelt. Vad är Paralympics på väg? Vad är statusen under den tid som du har varit inne i sportens värld? Kollar man medialt så är det ju flera timmar som visas alltså på tv. Det syns mer i tidningar och sådär. Så det känns som att det uppmärksammas mer och mer. Det blir lite mer kanske legitimt och intressant hela tiden. Mm. Att det ses mer som en... Mer som sport. Vad känner du själv? Alltså, jag spelar rugby. Jag tycker det är sjukt roligt. Lika roligt om hur den är. Men det är roligt att det lyfts fram. Så att, Men alltså, nu är du väldigt försiktig när du säger så här. Men det är som vilken tävling som helst. För mig är det så där. Bara när jag tänker på det. Så tänker jag, att ni kommer få åka till Rio de Janeiro. Liksom, med alla de människorna som står där. Och jag tycker det verkar sjukt häftigt. Ja, men det är en grym resa. Alltså, så är det ju såklart. Men
målet är att försöka vinna varje match. Och då är det liksom vilka matcher som helst. Jag pratade lite med dig om hur du förbereder dig. Det handlar mycket om mental träning. Men rent praktiskt så vet jag att ni har börjat vända på dygnet för att det ska stämma till när ni kommer till Rio. Ja, det får nog Karl stå för. Ja, nej, jag vet inte var ni har fått den informationen ifrån. För det är ingenting som jag har gjort i alla fall. Jag var ju där i april och testade av och testade bassängen och allting. Och jag har varit till Brasilien 2 gånger och tidsomställning har jag inte haft något problem med. Så. Nej. Men du har varit där och testat bassängen alltså? Ja, och den tävlingen då vann jag 100 buss. Jag har bra mentalt förberedd inför Paralympics på så sätt. Det är skönt. Har du varit över? Nej, jag har inte varit över någonstans. Nej. Så att, det blir spännande. Vi får ju nu på söndag. Men ni är varmt lycka till. Kul att ha er här. Kör hårt. Och det är vår grannkanal, Sveriges Television, som sänder en jäkla massa från det här. Och det tycker vi ska bli skitkul att följa er. Ja, vi kommer kolla. Hem och vänt på dygnet nu. Ja. Ja, tack så mycket.